Att mustaschkampen och prostatacancerforskningen ligger mig och Programs varmt om hjärtat, det vet ju alla vid det här laget. Men det ni inte vet, det är att också en viktig fråga för Alexander Goga, som är entreprenör, affärsängel, ja, en ganska häftig profil i bland annat Stockholm, egentligen i hela Sverige. Idag sitter vi faktiskt i foajén på Hotel Diplomat. Och här vet jag att du brukar köra en hel del möten. Det är ett ställe som ligger där varmt om hjärtat. Mm. Jag tror att du kan vara rätt kreativ och skapa rätt stora grejer i de här lokalerna. Därför har vi valt den här platsen. Men varför vi är här idag egentligen, det är för att jag skulle vilja veta, varför tycker du att det är så viktigt att uppmärksamma det Prostatacancerförbundet gör via just mustaschkampen? Det är en bra fråga. Det finns många aspekter där, tror jag. Dels så skulle jag vilja säga att generellt den psykiska ohälsan hos både män och kvinnor är någonting som väldigt få uppmärksammar. Och då menar jag generellt att vi inte berättar saker och ting. Jag har till och med kollat på undersökningar den senaste tiden att vi berättar liksom inte ens saker för nära och kära längre på samma sätt. Och vännerna är mer virtuella, så det blir bara svårare och svårare att nå ut. Så när jag då hör om mustaschkampen och att vi börjar uppmärksamma så att både män och kvinnor börjar lyfta upp det till ytan. Jag ser det bara som en positiv sak, för att om chansen finns att man kan avdramatisera hela den här frågan och att man kan säga det till sina nära och kära, jag tror, hjälps vi åt, då tror jag att vi i slutändan kommer kunna rädda livet av det här engagemanget som vi har skapat. Så att, det tror jag skulle sammanfatta varför jag tycker att det här är viktigt. Det är rätt intressant att du säger det här med just psykisk ohälsa och att du kopplar det till så här sociala medier. Mm. Och att det kanske i sin tur förstärker att man inte pratar så mycket med varandra som man gjorde förr i tiden, och att man absolut inte pratar. Det är, okay. Det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Tack. Och att man inte då uppmärksammar till exempel, det är helt okej, okay, det är bara att köra på. Att man då inte uppmärksammar till exempel såna här tabubelagda sjukdomar som prostatacancer. Ja. Det är grymt att du anfaller det på det viset också. Stort tack för att du var med och svarade. Jag har en liten symbolisk pryl till dig. Det är en tröja. Jag ser ju att du gymmar ganska så mycket ofta. Så jag tänker, nästa gång du är på gymmet, ja, så ska du få bära den här mustaschkampen t-shirt. Det är en speciell t-shirt, ja, som faktiskt är tillägnad dig. Där vi då har satt ditt eget namn bakpå. Så att du kan vara en, precis som jag, en stolt ambassadör av mustaschkampen. Tack som fan. Tack snälla. Kör det.